Hej, jag heter Mattias Klum. Jag är fotograf och filmare och jag är här idag på UK i Uppsala för att tillsammans med Sweden Aid Orchestra, den här sången och flera andra fantastiska musikanter, musiker, operastjärnor och så vidare berätta om havet genom musik och bilder. Sen på ett givet kommando så gör de det som vi människor både älskar och som förbryllar oss. De försvinner ner i det blå djupet till vilket vi knappt har tillträde. I en värld där vi bara har utforskat 10%. Där så mycket av det vi andas, det vi lever, det vi äter och det vi måste ha finns.